Hallå allesammans, ja nu är jag ute och åker solcam. Så här ser den ut. Jag kör nu, eftersom jag filmar så kör jag på det lägsta läget. Men det finns tre lägen och det sista läget är så jävla fort, ska jag tala om för er. Men idag så har jag på sommarjobbet varit ute och filmat i precis i sån här. Vi har spelat in film då för sommarjobbet. Jag tänkte att jag tar en tur upp på trottoaren här, upp på asfalten, upp på vägen. Men som sagt, idag så har vi också spelat in en annan film. Vi har i deras butik så har vi rånat den. Och vi har gjort som en ICA-reklam ungefär, där man visar priser och samtidigt som man har en sketch då. Nu ska vi se, nu ska jag svänga runt här. Så. Woho! Så ja. Nu är vi på väg ner igen. Som sagt, så här häftigt sommarjobb har jag. Så kom ihåg det, vad man kan få. Så att ledare för ett filmteam jobbar jag med nu. Bara ni får det så bra och jag får det så bra till dess. Så ses vi säkert igen.